Vad är det för dokumentär? Vad har du att säga innan matchen nu? Vad ser du fram emot här nu? Brudan efter matchen. Ja. Ja, vad fan. Alltså, det kommer bli en jävligt tight match. Alltså, det är hårda gubbar, det är hård press. Alltså. Ja, fy fan. Ja, lycka till här ute på isen. Lycka till nu. Ja, du. Då kör vi. Snus och brännvin och hockey. Ja. Vad tänker du på? Du! en liten fråga till kapten. Vad säger du nu innan matchen? Vad har du för förväntningar och hur många mål tänker du göra? Alltid stora förväntningar, förhoppningar. Grabbarna och tjejerna här på isen har fina skär. De är taggade till 1000, laddade med kaffe, koffein. Säg bara en sak, nu kör vi. Du glömde en sak, snus. Snus, ja. Ja. Koffein. Nikotin. Nikotin, jajamän. Lite tilltak innan matchen här. Vad har ni att säga? Hur tror ni matchresultatet kommer bli? Massa, det är ett bra lag. Alltså, det är aldrig kul när man möter Koskela IF på en sån här arena. Liksom, men det är skitkul att vara här. Hela laget har kämpat. Dino satt i 2 kassar förra gången. Det är en viktig match. Det är mycket som står på spel. Men jag känner att vi är starka. Moltas är tillbaka från knäskada nu. Ja, precis. Jag har varit iväg ett tag. Men nu känner jag laddad till 1000. Och ja, men jag känner att jag har koll på mitt spel. Liksom. Jag vet att jag har lagkamraterna vid min sida. Jag vet att de kommer backa mig till varje situation. Så att jag är taggad, riktigt taggad. Det kommer gå jävligt bra. Alltså. Kapten Dino, har du några vassa ord innan matchen här? Nej, nu kör vi. Nu kör vi. Motståndarlaget, kapten Torskula. Din lagspelare snackar skit om dig. Okej. Nej, men det är ju bara att det blir ju bänken då, va? Och materialar nästa säsong. Så det blir inte mycket istid här efter för den spelaren. Det är bra. Du är en enastående ledare, Torskula. Jag önskar dig lycka till i matchen. Tack så mycket, Sluta. Lycka till nu! Nu står jag mitt på plan här. Kapten Torskula med pucken. Passa till Erik. Erik missar passningen helt totalt. Han är ju utanför planen någonstans och ut och svävar, Erik. Han har inte sinnet på planen här nu. Men han har ju en jävligt tight baja, så det spelar inte stor roll. Ja. Kapten Torskula med pucken. Vad ska hon göra? Passa till Erik. Ja, han är som sagt, han är utanför spelet här borta. Tyvärr så hände det någonting i Eriks inne där. Tur om att kapten Torskula. Jävlar vilken närkamp här, kolla här. Erik tar pucken. Han tar pucken. Måltas ramlar där borta. Helt jävla bortfintad. Vad ska Erik göra med pucken nu då? Ska han göra mål? Nej, han passar till Love Kjellberg. Love Kjellberg har pucken. Love Kjellberg, kapten Torskula, kom igen nu Torskula! Ja, hon är fintad bort. Jens där borta och passar till Love. Han missar öppet mål! Vad fan händer? Torskula, kapten Torskula. Mycket fin passning. Tyvärr en brytning av kapten Dino. Next igen. Jävlar! Ja, Katinka blev lite sur där, så... Ja, boys! Vad säger vi om matchen nu, Målan? Jo, men matchen var bra. Jag tyckte jag hade många bra chanser. Jag hade 3-4 chanser. Gick inte hela vägen in, tyvärr, så matchen slutade 1-0, men... Tycker vi kämpade bra ändå. Hade goet. Balansen var lite av. Jag är lite fett bakis, men... annars känns det bra. Vad blir det nu efter matchen då? Ja, det blir en stenkall pils, det tänkte jag. Ja. Inga brudar utanför då? Jo, för fan, jag har en hel jävla bussla som står där ute och väntar. Vi har bikini-modeller från Tjeckoslovakien dessutom. Det är fina grejer. Mycket snus efteråt också. Jo, för fan, en hel dosa i käften ska in alltså.
Det låter som en bra plan du Mottas. Se till nu att vila. Absolut. Och så återhämtar du dig till nästa. Jajamän. Tack så mycket. Kapten Dino. En kommentar här. Dino är lite sur här för förlusten. Jag har ingen aning. Ja, men det är för bra hockeyrör då, det är bra träning. Är du taggad eller? Du, hon är fett taggad. Du, det är bara en sak som saknas sen. Har vi tejp eller något? En sån här som saknas. Ja. Är det bättre kan du? Ja, det är fint. Så ja. Helt stalker. Hela käften full med snus.